Hej allihopa, Mattias på Vego här. Jag tänkte göra min favoritpotatissallad. Det är så här zombiepotatissallad. Vi gör den varje sommar. Nu är jag i Västerås hos mina ex-svärföräldrar med exet. Och det är lite tradition här. Det är liksom starten på sommaren. Och sen äter vi alltid den på midsommar till lunch liksom. Så att superenkelt. Jag tänkte göra den i samarbete med Berta. Och Berta, så här, du kan ha vad du vill i den här. Det går bra med rökt tofu också, eller vanlig tofu. Men jag gillar något rökigt. Och Berta har ju dels den här enrisrökta höstärtan. Och det är kruddade, fermenterade baljväxter, svenska baljväxter. Så den här görs på höstärta. Då har man annan som görs på gulärtor. Ekologiskt, det är så här mathantverk, matnödighet. Jag älskar det här. Så att jag, om det ska göras med jag, så tar du antingen Berta helbit enris rökt höstärta eller den som är avspånsrökt. Båda funkar bra. Sen är det bara att skära den i bitar. Nu till såsen. Och det är en blandning. Det är lika delar yoghurt, naturell yoghurt eller crème fraîche. Det finns växtbaserade alternativ. Och majonnäs. Det finns också äggfri. Jätteenkelt att hitta. Detta är Hellmans. Vi ska ner med citronsaft. En citron. Sådär. Salt. Jag gillar att ha ganska mycket salt. För potatis suger åt sig salt som bara den. Och nu till lite tonkaviar. Detta är, jag har både röd och svart. Och det är tonkaviar, den finns i kyldisken. Den brukar finnas bland en alltså vanlig så här, fiskrom. Och det är ungefär 2 matskedar och sen så kommer vi ha väldigt mycket till dekoration sen. Jag har inte jättemycket gräslök, så vi tar lite och sen sparar vi resten till dekoration. Och sen så tar vi lite dill. Och sen sparar vi även det till dekoration. Samma gäller med lök. Rödlök, finhackad. Oj. Ett grönt äpple. Och det är så här krispigt. Ger lite syra. Det är, den här potatissalladen är liksom inte sig själv utan äpplet. Ner med en risrökt höstärta. Ungefär nu brukar jag för panik av om allt kommer på plats eller inte. Jo, och sen potatisen. Jämna till bäst du kan. Och nu till dekoration. Och jag gillar ju att göra rader av en blandning av röd tonkaviar, svart tonkaviar, dill, rödlök och gräslök. Och du kan göra som du vill, du kan klicka ut över hela. Men jag tycker det är fint när man får lite så här. Jag vet inte, det är så klassisk. Jag liksom ska ha de här raderna. Klar. Den kan ätas som den är. Gå med lite bröd till. Jag är ju skåning så jag gillar kavring. Eller typ så här hårt. Ni vet de här hårda typ polarbröden. Jättegoda till. Knäckebröd. Eller bara ät som den är. Som vi ska göra nu.